Gubben och döden. En gammal arbetare, dubbelböjd av ålder och möda, samlade käppar i skogen. Till slut blev han så trött och hopplös att han kastade ner bunten med pinnar och ropade: "Jag kan inte uthärda detta liv längre. Ja, jag önskar att döden bara skulle komma till mig och ta mig." Strax efter att han talat dök döden upp, ett hemskt skelett, och sade till honom: "Vad skulle du vilja ha av mig, dödlig?" "Jag hörde dig kalla mig." "Snälla herrn," svarade vedhuggaren, "skulle du snälla hjälpa mig att lyfta denna bunt pinnar på min axel? Berättelsens undervisning är: vi skulle ofta vara ledsna om våra önskemål uppfylldes."